Varsågod. Hej, jag heter Niklas, kör moppe. Den är 38 år gammal. Jag heter Bush Alabama. Den toppar 40 knyck. Och jag kör på den här varje dag till jobbet. Och sträckan är 10,5 kilometer. Är det något mer du vill veta? Den är hur många hästkraft är det? En hästkraft. En hästkraft. Får jag filma den lite? Ja. Så här ser den ut i alla fall. Får vi se när du drar iväg?